Nå venner, vi vil lige presse citronen lidt til sidst her. Folk skal til med toget om en time eller halvanden eller to, når han skal afsted. Men vi vil lige presse citronen og spørge ham om forskellige ting. Så derfor, hvis I har nogle spørgsmål til ham, så spørg ham et eller andet. Eller lad ham selv fortælle et eller andet. Jeg siger altid til ham, fortæl hvad du har lyst til at fortælle. Det vil jeg hellere sige. Når jeg skal skrive en ny verdensimpuls, så siger jeg ikke, skriv om det, så vil jeg hellere sige, hvad du har lyst til at skrive om. Så jeg vil hellere sige til dig, hvad du har lyst til at tale om. Jeg tænkte, eftersom jeg det sidste gang, vi snakker denne gang, så tænkte jeg, at jeg kunne stå til svars for de ting, jeg har sagt tidligere og nu. Hvis der er nogle spørgsmål, som I synes er vigtige, så vil jeg gerne, hvis jeg kan, fortydelige. Så har I nogle spørgsmål, så kom gerne med dem. Ja. Jeg vil starte med at stille et spørgsmål. Jeg ved jo, at, og det skriver vi også om med den, i den nye verdensimpuls, og jeg selv har meget impuls på at skrive om det og sætte det op. Det her med Kristi genkomst, jeg synes ikke, at vi kan tale nok om det i øjeblikket. Jeg synes, det er meget, hvis du har lyst til at tale om det, fordi jeg synes, jeg ved, at det ligger der meget på sinde. Ja, det gør det. At forstå det begreb, det er. Ja. For det, som det er fundamentet for at vide. Ja, det er det. Jo, det siger jeg da gerne noget om. Jeg skal se her. Altså, Martinus siger i et rådsreferat fra, jeg tror det var 1974, så siger han, fordi det var i den periode, han var i gang med at skrive den, som skulle hedde det tredje testamente. Og den blev jo som sagt ikke færdig, men han var jo optaget af de tanker, mens han skrev bogen, og så siger han angående det, jeg har været med til at holde det tilbage, altså at holde sagen tilbage. Jeg har været med til at holde sagen tilbage, fordi de skal de forstår, at det er det tredje testamentet, så forstår de ikke rigtigt livets bog, siger han. Altså det var jo det, han skulle præsentere. I den tid så talte jo alle om Martinus kosmologi. Det fantes ikke andet. Men han siger også, i den forbindelse siger han, det skal lige frem, altså de skal lige frem forstå, at det er Kristi genkomst. Altså det er jo derfor det hedder det tredje testamentet. Ikke? Ellers så forstår de ikke værket. Altså. Så kan man jo så sige, at vi har da læst bøgerne, og de har blevet kaldt livets bog, og de, man taler om, vi forstår da udmærket bøgerne, kan man jo så sige. Men jeg er tilbøjelig til at give Martinus ret den ene gang. Jeg tror, han har fuldstændig ret i, at vi forstår ikke åndsvidenskaben, hvis ikke vi forstår, at det er det samme kristendom. Og den side, den aspekt af Martinus arbejde, den har ikke rigtigt været i fokus, synes jeg. Det er nu takket være Jan og en del andre, som har haft modet at gå i gang med at tale om, at det er det tredje testamentet. Va? Fordi, og det spejler jo tidsånden, synes jeg, man hæfter sig ved, at det er videnskab. Og videnskab, det er jo noget veldig flot noget. Ikke sant? Men så er det jo materiel videnskab.
allt det där upphöjet, alltså den högsta videns auktoritet i det sekulariserade samhället, det är ju naturvetenskapen. Och den har ju inte att säga om vad sker det när ett människa dör. Vad är meningen? Har du det? Ja. Så försvinner vi också. Vad säger du? Så försvinner vi. Ja. Så det har den där. Ja, det är riktigt. Men inte något som är särskilt uppmuntrande. Men hvis man är tillfreds med det, att när man är död så är man död. Yeah. Ja, så har man ju inte behov för annat. Mm. Och så ska man ju bara trösta sig med det. Mm. Så det är ju ingen press på att man ska tvingas till något som helst, va? Men det har aktualitet för oss som arbetar med att informera om verket. Vi som informerar om det. Vi har ju ingen annan möjlighet för att säga det som är sant, nämligen verket heter det tredje testamentet. Och hur ska så det förstås? Men det har varit diskussioner om vilken målgrupp hänvänder sig åndsvetenskapen till. Och där blir det ofta citerat att åndsvetenskapen hänvänder sig till den humane materialist. Ikke? Det sägs mig ofta. Och vem är så denne humane materialist? Ja, vad är en materialist? En riktig äkta materialist, det är ju ett människa som du säger, inte tror på något liv annat än det fysiska. När man är död så är man död. Det är ju materialism sett i ett andligt perspektiv. Och den vetenskap som materialismen bygger på, det är ju igen den materiella vetenskapen. Och så kan man ju så spöra, vad kan den videnskap giva en humanist för inspiration? Null. Den har ju inte något att säga om mening, förnuft, kärlighet och allt det där. Det existerar inte. Så humanisten kan inte vara inspirerad av materialismen. För där finns ju ingenting för, där finns ju ingen näring. För humana födelser, alltså varför är det så många lidelser, varför är det så orättfärdigt och alla dessa spörsmål. Det är ju den slags humanisten bekymrar sig om som påverkar humanisten. Så den verkliga målgruppen för åndsvetenskapen, det är ju humanisten självklart. Ja. Och så är det en annan ting med det här med Kristi genkomst. De materialistiska människor, de är ganska ligglade med Kristi genkomst. De läser ju inte Bibeln. Det intresserar inte den. Bibeln är ju en äventyrbok, en förtälling, något ovetenskapligt, något sägare och den slags. Så de väntar inte på Kristi genkomst. Men det gör ju dem där läser Bibeln. De kristna väntar på Kristi genkomst. De läser ju stadigt Bibeln. Och det gör man ju i långt högre grad utanför Danmarks och Sveriges gränser. Det kan man ju checka på nätet. Alltså, det diskuteras ju med väldig kraft och iver. Att alla tegn visar att nu är tiden för Kristi genkomst.
Så de är bombesikra på att vi kan inte, vi lever i en tid var alla de tegn där är sagt i förutsägelser och i Bibeln, de kan man se alla vägen, va? Så de kan se att han kan komma imorgon, han kan komma nu, han kan komma dag som helst. Va? Så de ser de på det. Men samtidigt så tänker de ju sig Kristi genkomst lite annorlunda än sådant som Martinus menade ska ske. Och det är den problematik jag har intresserat mig för i den senare tiden. Hvordan ska de kunna kommunikera med hinanden? Alltså, den bokstavliga tolkningen av Kristi genkomst är ju att Kristus ska visa sig på skyarna, bokstavligt. Och så ska han alltså ordna det hela, kan man säga kortfattat. Alltså, de goda människor, de kommer upp i himlen, och de andra, de kommer ett annat sted. Men i stort sett så är det ju quick fix där ska finnas sted, va? Och sett med deras ögon så kunde man nästan tänka sig att det blir en skuffelse hvis det kommer någon och säger att Kristi genkomst den har funnits sted, du kan bara läsa i det tredje testamentet. Så spørgsmålet er, hvordan de reaktionerna vill bli där. Det. Ja, det är faktiskt, jag skrev ju den här Bibelns fortsättelse, det var en kort introduktion. Nu har jag intresserat mig för tredje testamentet, Kristi genkomst. Bibelns fortsättelse säger ju detsamma. Visst är en fortsättelse på Bibeln så må det vara Kristi genkomst, ligger. Men det är inte tydligt nog, man måste säga att det är Kristi genkomst. Men hvordan förklarar man det? Det vet jag inte ännu, men det är det jag arbetar med. Men jag har den, vad ska man säga, överbevisning. Martinus talar ju om att det ska bli, det är en ny världensimpuls. Alltså åndsvetenskapen representerar den ny världensimpuls. Och jag menar att det blir inte en världsimpuls hvis inte den är kopplad samman med Kristus. Alltså tredje testamentet och Kristus kan inte avskiljas. Så får det inte full verkekraft. Alltså sett i det lite stora perspektivet. Jag menar, jag begynte ju läsa i böjerna, jag enade ju inte att det var Bibelns fortsättelse den gången. Jag kan erinra mig att jag fick en misstanke allivet. För jag syns, det är ju en underlig bok det här, att man har sådana stycke 1, stycke 2. Det gav mig en association till Bibeln. Va? Och Søren Ingemann har ju vist att hvis man ser en gammal dansk bibel från 1800-talet, va? Så ser man ju att layouten Martinus hade är kopierad efter en gammal bibel. Va? Så Martinus har varit gott klar över att det är Bibelns fortsättelse han skriver på. Det har han ju såklart visst inte. Och så syns jag också att det har pedagogiska fördelar, för Hvis Kristus är med på vagnen så förstår ju alla att det handlar om humanism, att det handlar om nästekärlighet och så vidare. Så är ju det problemet avklarat, inte? Och så förstår man ju också att det inte är en förrättning eller en organisation där ska ha makt och kontroll över människor och allt det där, va? Alltså så ska det vara i Kristi ånd.
Och det var det ju för Martinus. Det var ju Kristus, det var ju den viktigaste person i Martinus liv. Alltså se, andlig sett. Va? Han kan inte huska en dag i sitt liv var han inte bad. Och han spårde när det var problemen vad man Kristus ville göra. Och när han fick sin inbjudelse så var det Kristus igen. Där var det stället och han säger, ja, vi kan tacka Kristus för att vi har det tredje testamentet, säger Martinus. Va? Det kan vi tacka Kristus för. Det var han som öppnade hans bevissthet. Va? Och det var ju han som var hans skussom, kan man säga. Hvordan det så hänger samman, det vill jag inte spekulera i, men det fick den funktion. Alltså Martinus säger, tacket vare denne intime form till Kristus så kom jag beskuttet igenom uppväxten. Va? Det var en beskuttande hand. Och så fick han ju själv Kristus bevisstet och så kunde han ju klara sig kort på den måten. Så därför är det min uppvisning att de två, Kristus och åndsvetenskapen, de trivs bäst samman. Icke är skilt. Och så ser vi också att det är ju det Martinus, det symbol där som är på försidan, det är ju det färdiga mänskliga i Guds bild efter hans linus. Det är ju Kristus bevisning. Och själva bildet, vi ser jordkloden, vi ser skyarna och så ser vi i centrum en kristusliknande figur som sänder sitt ljus ut. Och så ser vi de högsta andliga energier, intuition, intelligens och födelser. Mm. Det är detsamma som kosmisk bevissthet. Det är ju det som dannar cirkeln omkring det vita ljus på symbolet, inte? Och så ser vi förklaringen på tillgivelsesmysteriet, va? Det ser vi ju orange, eonen och det gula tillgivelsen. Och för neden mot så bakgrund så är det ju det tredje testamentet budskap. Vi har det gamla testamentet till vänster, vi har det nya testamentet till höger. Och för neden i Mozart bakgrund så har vi det tredje testamentets livssyn. Den nya syn på evigt liv, ikke sant? Vi ser orange och så pause, orange och så pause. Alltså vi ser de många jordliv, de många inkarnationer. Va? Och här var Moses, alltså var hans ideologi ännu verksam, så ser vi att det är öje för öje och tand för tand. Man hånar sig, va? Och så ser vi det motsatte på den andra sidan som är Kristus. Och för neden ser vi så hur det tredje testamentet förklarar såväl det gamla testamentet som det nya testamentet. För med den syn på evigt liv som det tredje testamentet förmedlar, så ser vi att hånens princip oundgåeligt förer till domedag. Och därför heter den symbol ju riktigt nog också genom invigelsens mörker, helvete eller Ragnarok. Fördi det bygger ju på den idén att man kan komma av med en fjende, att man kan slå den ihjäl. Det är det bygger på. En död fjende är en fjende mindre. Man kommer av med fjenden genom att vara stärkare och brutalare och så vidare. Man kan besegra dem. Och i mangelivsperspektiv så är det ju en omöjlighet, för det där är ju det eviga lovet bevirker ju att det man sänder ut
det kommer tillbaka till en cell. Och det vill alltså säga att för det första så har man ju inte dräpt ett enaste människa. Det är ju en fantastisk tanke att tänka sig. När vi tänker på första världskriget och andra världskriget och så vidare. Det var väl 40 miljoner människor som blev dräpt i det andra världskriget. Jag har inte talat dem själv. Men det var många. Va? Men i varje fall så är ju ingen av dem dräpt. De lever. Det är inte slut. De är kommit över på dålig plan. Upphåller sig där stycke tid och det är inte rätt lång tid. För de var inte rätt lång tid här. Jag menar unga soldater, det är kanske 20-25, det är unga människor som blir dräpt, inte? De är hårt tillbaka. Och det vill alltså säga problemet är inte löst. Alltså, det dräpande princip löser inga problem. Vad den gör det är att den skapar lidelseserfaringar. Det dräpande princip kan inte frambringa annat än lidelseserfaringar. Och det symbol visar ju så kulminationen, alltså kulminationen är ju den så kallade domedagen. Och det andra symbol där, det visar ju varför det Kristusprincipen är det riktiga. Vi ser ju igen i många jordliv, inte? Vi ser det starta med orange och så går det över i gul. Och vad är det där för det att skifta farbe? Jo, det är ju det där får dessa orange jordliv att skifta farbe här. Det är ju erfaringarna av denna värld. Det är lidelseserfaringarna, va? Det är dem där gör oss till humanister. Och därför så ser vi att det syn på evigt liv som det tredje testamentet förmedlar, det är ett 100% försvar för Jesu värmåde. Det är den högsta logik att tillgripa. Så på den måde så det hela det bildet, hvis man läser i Bibeln, så ser man ju att själva bildet, det är ju inspirerat av vad det står, han ska komma med stor makt och härlighet på himlens skyar, ikke sant? Det är ju sådan det beskrives, va? Och det är det vi ser här. Det är Kristusbevisen som kommer med skyarna, säger Martinus. Det är ju symbolet, på ovär, regn och storm och allt vad det medför, va? Alltså det skyarna är ju de bekymringar det är i bevisstheten som en följe av den här oroliga domedagstillståndet som världen befinner sig i, va? Och där kommer så Kristusbevisstheten och lyser upp och giver avklaring så att man kan se att det är förnuft och mening med det hela. Allt det där, det var ju det Martinus ville framhäva. Och det var ju det där var så viktigt och det var därför han sa, jag visst inte förstår att det är Kristi genkomst så förstår det riktigt livets behov. Och så säger han, så vill du inte köpa så stort verk? Ni må ju vide vad det är för något. Så han uppfattade detta, det var något som skulle stimulera och stötta i Martinus bevisning, så skulle det vara till hjälp för utbredelsen och för att väcka intresse för det hela. Men för några människor som inte desto mindre är väldigt glada för analyserna, så har de mer upplevt det som en skene. Alltså de skammer sig nästan för att säga, vad läser du för något? Jag läser tredje testamentet. Nej, jag läser Martinus kosmologi och jag läser åndsvetenskap. Man kan säga många ting, va? För att undgå att säga att det är tredje testamentet. Ja.
Men det är underligt. Ja, du ska få en sista reflektion. Så har jag inte mer. Så är det tomt. Jag tror som männen försvann. Det var det där med att du talade om att man förnektade att bruka ja. Det tredje testamentet. I netop. Ja, det gør ikke noget. Vi tager spørgsmål selv. Jeg sidder bare og tænker på, det er jo lidt ligesom da Jesus kom, der havde de vel også forventet, at frelseren kom i en anden form end det der ja. Kom. Ja, tak for det. Ja. Det er rigtigt. og der gik jo lang tid, inden man finder ud af det. Netop. Men det var den association, jeg var inde på. Det var lige præcis det, at man förväntade sig något annat va. Och det var och ser vi det så den kristna världen som ju faktiskt är det är i den kristna världen vår detta spörsmål har intresse och är aktuellt, det är kristlig genkomst. Och det har ju varit det viktigaste spörsmålet mange tusind år, så det er men det kan ikke gå uendeligt mange tusind år, og så får man ikke noget svar. Altså, tiden har sin begrænsning, og nu venter man, og man har ventet, og man har ventet, og man har ventet, og man har håbet. Men nu er jo der så mange tegn på, at det kan ikke blive værre med dommedag, eller hvad det er i dag. Va? Så nu venter man. Men det er bare det, jeg ved, at de skal jo rette blikken imod himlen, og de regner med, at Jesus han kommer fra samme sted, som han forlod, og han viser sig et sted i Oljebjerget. Va? Og så er det jo underligt, at vi sidder her oppe i den høje nord, og har truffet en man, va? Som Matteus, som har siddet stille og roligt og nedskrevet alt sammen. Va? Altså, det er jo en kolossal kontrast. Og jeg vil gerne høre, hvis I kan hjælpe mig med, hvordan man løser den problematikken i kommunikationen. Ja? Jeg tænker, jeg ved ikke, om der er nogen, der gør sig tanker om, hvor Jesus går hen til Thomas, en af disciplene, og trækker ham til side. Og det er dig, du skal bruges i de sidste tider. Om der er en sammenhæng mellem tredje testamente og de ord, der bliver sagt der. Ja, altså, forskellen, som jeg ser det, er jo, at nu, altså, det helt afgørende med det tredje testamente er jo, at mesteren selv taler og skriver. Det nye testamentet, det er jo genfortællinger, anden hånd, altså vidner, va? Og det er gode nok, altså, men det er vidner, det Jesus har ikke selv skrevet noget andet end i sanden. Va? Men nu er det den indvigede selv, der skriver. Og der er nogen, der er ved at rette i det. Ja, det er rigtigt. Og det er jo derfor, der er nogen, som råber om, at det må man ikke. Ja. Det er rigtigt. Men det er det helt afgørende. Og det vil altså sige, Martinus behøver ikke 12 disciple og den slags. Va? Han har jo skrevet bøgerne. Og folk i dag kan jo enhver læse, og så videre, og så videre. Så det skal jo ikke være en kopiering af det, der fastställs for 2000 år siden. Ja. Hvad forstår I ved Helligånden? Altså, Helligånden. Martinus siger jo, det er Helligånden, det ja. Skriver. Ja. Er det Jesu ånd?
ja, helgon, alltså det, Martinus förklarade mig på denna måde, alltså on är bevissthet. Bevissthet är tankar. Helig bevissthet, helig on kan inte vara annat än viden om den absoluta sanningen. Så helgon är alltså den högsta viden om den absoluta sanningen. Det vill säga sanningen om Gud och meningen med tillvärlden. Jag vet inte, Richard, du må styra det här. Jag styrer det. Och det är därför att det är ytterst viktigt att det är folk här der protesterer mod, at der bliver rettet ja. Noget som helst. Netop. Jeg kan lige tilføje, at jeg havde en skolekammerat, der var søn af en missionær, ja. Og vi havde religiøse diskussioner nogle gange, da jeg var 17 år. Så sagde han, hvem en tydel, der står i Bibelen, er sandt? Ja. Så sagde jeg, nå, og jeg ved ikke, om jeg straks havde den parade med, at de stakke små børn, der ikke nåede at blive dømt, de skulle pines til evig tid i helvede, og kvinder skulle sige i offentlige forsamlinger ja. Og sådan noget. Ved du, hvad han svarede? Herrens veje er uansagelig. Ja. Hver en tød er sat i det, vi nu har. Lige spurgt. Ja, man kan sige, at lige mig... Jeg kan ikke finde noget. Nej, men man kan sige, at lige mig, hvis det er sandt, eller ikke sandt. Nej. Så er det jo vigtigt at der er et kendt ophav, altså at det er forfatteren der er ophav til det hele. Mm. Hvis der begynder at komme anden, tredje, fjerde hånd, va, så bliver det jo et råd. Altså, jeg har jo en søn, som gør meget i ord og gerninger, men det, som jeg så selv også vil sige til det, er jo igennem, måske ved hans hjælp, det ved jeg ikke, men ord skaber, og hvis man deler Helligånd op i tre stavelser, helt lig ånd, så har man ligesom i det spektrum for beretningen om bagværket eller ja. Altså begrebet har jo brugt. Jeg er ikke ekspert på disse ting, men så langt jeg forstår, så er det jo det har man jo brugt det som altså kvalitetsstempel kan man nästan säga, va? Att de texter där föreligger i Bibeln, de är liksom det ska ju föreställa och vara Guds år, ikke? Och Guds ånd må ju vara den helige ånd. Och det vill alltså säga de författare eller de profeter eller det man nu har valt att ha med, de skulle ju så vara inspirerat av Helligånden. Så för att Bibeln ska kunna leva av till det att vara Guds år, så ska det alltså vara uttryck för Helligånden. Ja. Jag tänker över att du arbetar på att lägga den bok där med Kristi genkomst. Det är det du säger du arbetar på, det är det du har i bevisstheten nu. Ja. Ligesom du i 1997, 98, 99 arbetade med den här bok det tredje testamente, Bibelens fortsættelse. Ja. Dengang arbejdede du helt alene, faktisk. Ja. Fuldstændig alene. Jeg husker, du kom til Klint. Ja, ja. Og jeg har aldrig set dig, og du kom ned i den tyske gruppe, hvor jeg sad. Og så viste du det ja, ja. Og de blev vildt forfærdede. Ja. Og også, altså, det skal man lige vide, hvordan de reagerede i Klint i 1998, eller 97. Altså, du blev hånet, spottet og latterliggjort i den grad. Men han er jo religiøs og lærende. De, han bliver rørt ham ikke. Og han taler om Gud, han er alt for religiøs, der står ikke ord. Så sagde du nemlig, vi taler om, jeg kan huske, du sagde ord, vi taler om humanisme her, ikke? Og så, hvorfor skulle vi så ikke tage Jesus med på holdet? Jesus Christ, det vil de ikke høre om. Altså, det, Jesus, han er kommet i skammekrogen i den grad.
Du kan gå ud på alle messer i Danmark, og nu er jeg jo selv inde på det der med krops- og åndmesser, og vi har udstillet så mange gange. Du kan købe Buddha og Jomfru Maria og engle i hele 117 forskellige slags. Men Jesus, ham kan du simpelthen ikke købe som statue. Han er out. Han er totalt out. Han det viser. Out. Det er godt, du mener mig om det, fordi det synes jeg var en komisk tanke. Man er interesseret i åndsvidenskab, og så siger, så må Kristus være med i den studiegård? Nej, vi har ikke brug for ham. Det svarer jo til, at Kristus kommer til præsterne i kirken, og så siger, må jeg være med? Nej, vi har ikke brug for dig. Du kan gå et andet sted hen, hva? Men jeg må lige inde i kammer sige noget, så vil jeg lige runde den af. Ja. Fordi jeg har været med på den rejse sammen med dig i et stykke af vejen, Rolf, og der kan jeg jo mærke den der forkæmpelse, der har været med Rolfs synspunkter. Selvom jeg mener, at du er faktisk den inde på sagen, der forstår det allerbedst. Og der vil jeg sige, at jeg kan huske, jeg kom ind på instituttet, og det har været 2003 eller sådan noget lignende, og så havde jeg vidst, at jeg var oppe besøge dig, og det havde rygtet hele instituttet, du var oppe besøge ham der, oppe i Jødeborg. Ham arbejder du vel, det er den øverste chef, og næstchefen og næstkommanderende, siger, ham arbejder du forhåbentlig ikke for meget sammen med. Hvorfor siger han? Han er jo alt for religiøs. Og det hedder jo kosmologi, og næste gang kommer det kom jo overchefen med en bog. Det var en krimi fra New York, The Third Testament, The Death in New York. Man kan jo ikke kalde bøgerne, du kan ikke gå ud og markedsføre det under Det Tredje Testamente, fordi det er jo krimier, der hedder det. Man havde de mest vanvittige, bizarre, absurde argumentationer, jeg nogensinde har hørt på Jordens overflade. Altså det er helt vildt, hvad jeg har hørt. Ja, ja. Og den der, når Marcinus siger, at jeg bliver nødt til at beskytte, eller hvad hedder det, lægge over det, eller hvad du sagde? Bremse det. Bremse det. Og der findes ikke noget bedre ord for at bremse det her end ordet kosmologi. Det er simpelthen at tæppebombe det, fordi så dør det. Og ja, derfor vil jeg advare jer mod at bruge ordet. Jeg ved godt, at vi er alle sammen sovet ind i det, fordi det er simpelthen, der er to i pakkeværende på. Det vil sige, der er to, det er det mest effektive ord for at sige, at det er usynligt, at vi må ikke tale om det, fordi det er simpelthen det geniale ord, han satte på Kosmos i 10 år og satte brus på som chef. Og det, jeg har jo haft alle dem der i den gamle verdensimpuls, før jeg blev redaktør. Alle spidserne har jo skrevet, man kan ikke bruge ordet, det tredje testamente. De advarer direkte mod Bule, Byskov, Per Brugs, alle mulige. Ja, ja. Hans egne elever, dem der er tættest på. Lad os bruge det der ord kosmologi. Jeg vil bede jer om at tænke virkelig over det. Martinus bruger nemlig ikke ordet kosmologi. Han bruger det 2-3 gange ud af, hvor han bruger åndsvidenskab 3.000 gange. Altså man tager undtagelsen og gør den til reglen. Det vil være samme at sige, at der er ikke nogen sorte mennesker i Afrika. Det er simpelthen lavet om på det. Altså, man har simpelthen lavet et hokus-pokus-nummer, og så har man tæppebumpet det tilbage, og du må ikke... Jeg fik jo at vide helt tydeligt, jeg vil så gentage historien. Jeg fik min klarrøm i 2003 med Martinus, men jeg skulle bare åbne døren for Det Tredje Testamente, og det var sjovt at døren... Skal vi ikke tage den i anden afdeling? Ja, jeg vil lige tage den her. Den her er vigtig, for den har noget med Rolfs opgave at gøre. Det er Rolfs, der skal høre det. Ja. Men det, der er vigtigt at forstå, det er, at vi skal dreje skuden, og når du skal lave den bog, jeg prøver at give Rolf inspiration til den bog, for med det, jeg siger, det er derfor, det er ikke for, at jeg skal høres. Og derfor, nej, men jeg siger det, fordi det er jo en ping-pong, vi har med Rolf, for han skal søge inspiration til, hvorfor han skal gøre det. Det bliver lidt lettere den her gang, og truen bogen, det tredje testamente, Kristi genkom. Fordi nu har han trods alt ikke 0 tilhører, nu har han måske 200 tilhører. Altså det bliver lidt lettere for ham, og modstanden er ikke lige så stor. Der kommer til at se et skift, men altså, jeg vil jo håbe, du får inspiration til at skrive den bog, Rolf. Ja. Det er en vigtig bog, og det er jo ikke kun noget, der går ud til kristendommen. Jeg kan trøste jer med, at hvis I undersøger alt det, Martinus har skrevet, også i dette emne, så findes alle forklaringer. Han har forklaret dommedagen, han har forklaret Kristi genkomst, han har forklaret alle de vigtige forsigelser, som Kristus kommer med. Det findes det hele. Men det kan jo være godt at få det samlet på en eller anden måde. Så indimellem så tænker jeg, jeg behøver sgu ikke gøre det her, fordi det er gjort i forvejen. Men man kan alligevel
Ja, det är liksom att man väljer ett landskapsbild. Man kan sätta fokus på några ting, va? Och koncentrera sig omkring det. Va? Det var det med, at Kristus skulle komme med svær. Altså, ja. Kampen er der jo stadig. Ja. Var det ikke tungen, der var... Sandhedens. Ja, det er skældende, det er løgn fra sandhed. Var. Ja. Var der ikke pipeline? Eller? Nå, undskyld, det er Bob først. Du sagde, at der var to pipeline. Ja, det er undskyld. Ja, det er Bob. Det er Bob, og så er det lige. Men var der ikke to pipeline inden mig? Jo, det var Karne. Det sagde du. Nå, det var Karma. Undskyld, Karma. Karma, det er Bob, det er Peter. Jamen, er det mig først? Ja, det er det. Jamen, jeg vil bare sige, at jeg mener at faktisk ikke, børn lærer altså om kristendommen, ja. I skolen, ja. I Danmark, er der jo ingen pligt til forkyndelse, nej. I den danske skole. Nej. Og børn, de kender det ikke. Nej. Det gør det faktisk ikke. Jeg har en barnbarn på 15 år. Det kan det. Nej, det gør han ikke. Jeg har en ateistisk svigerfar, så jeg er så lidt forsigtig. Ja. Så jeg skal ikke begynde at indoktrinere ham. Nej. Og han synes, det er det værste våsner. Og han gider heller ikke komme til kristendoms afslutning til jul. Så de kender det ikke. Nej, men jeg har fuld forståelse for ham, fordi jeg er heller ikke konfirmeret. Nej, det gør han der var ikke. Der var ikke noget som helst religion i mit hjem. Så jeg er så... nødsaget til at finde ud af det selv. Jamen altså heller ikke jeg. Jeg er heller ikke kontiveret. Jeg vil ikke. så er det godt. Jamen det var bare helt kort. Det der med helligånden, det er jo rigtig det hellige tanker, ikke? Hellige videnskab. Og det er jo en tankevidenskab, vi har fået i form af livsbog. Ikke? Men kan du så pege på det der symbol? Kan du pege på helligånden? Hvilke tankeklima er det? Ja. Det hele? Nej. Nå, ja. Altså, når vi skal op i det høje tankeklima, så skal vi selvfølgelig herhen, va? Det her er jo det højeste, va? Og det er jo kosmisk bevidsthed, va? Naturligvis. Der er man fuldstændig færdig, og det er også kosmisk bevidsthed. Men Nu har jeg ikke læst på lektien, så jeg kan det ikke uden af exakt, hvad det hedder. Der findes jo tankeklima, der hedder forsynet. Hvad med den der lange blå i midten der, som man ikke kan se, hvor slutter? Den der? Nej. Den til højre. Den til højre. Ja, det husker jeg. Ja, det er jo... det husker jeg ikke rigtigt. Det må vi slå op. Jeg har ikke haft den. Alkærligheden. Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Det kunne jeg godt tænke mig, fordi altså her det menneskerige begynder jo her i overgangen til fra det egentlige dyrige, altså hvor bevidstheden begynder at gøre sig gældende i dyret, så. Og det er jo via Dolorosa, det er jo smertens vej, va? Det er jo masser af drab og mor og kamp og krig og alt det der, som vi skal overvinde, men som sagt, det der er jo så. Her har vi den dyriske organismen, va? Alltså pattedyrsorganismen. Det har vi ju här, va? Här har vi så det riktiga mänskeorganismen, men det är ju inte fysisk organism, det är ju tankekrafter, va? Tankelegemer. Det är ju Der syndegør mig sig med tankekraft, og jeg kan ikke komme ind på det nu, men jeg synes jo, det her var den sidste symbol, som Martinus selv forklarede, symbolbog 3. Og der står mange, mange vigtige ting også så om de åndelige verdener.
han siger for eksempel, at han forklarer, hvorfor kan man ikke lære sig at tænke i de åndelige verdener? Og så vidt jeg forstår, så er det en temmelig overraskende synspunkt sammenlignet. Nu er jeg jo ikke ekspert på alle andre åndelige retninger, men det er jo mange mennesker, også dem som har studeret Martinus analyser, som mener, ja, men det må jo blive fantastisk, når vi kommer ind i det åndelige rige, og der kulminerer intuitionen, og der kulminerer en fantastisk udvikling. Va? Men Martinus, han siger jo her, og det kan ni læse om, altså, man kan ikke lære at tænke i de åndelige verden. Og det er jo egentlig ikke så særligt vanskeligt at forstå, synes jeg. Fordi det man oplever i den åndelige verden, det er jo produktet, det er tanken. Det man tänker, det ser. Och det är ingen motstånd emot, när jag tänker jag ett hus med, ja, alltså med bestämt utseende, ja, så blir det det. Hvis jag vill leva om på det, ja, så blir det också det. Jag kan göra lite precis vad det passar, men det blir precis som jag tänker. Det är alltså ingen motstånd som säger, nej, sånt må du inte tänka, eller det verkar inte, det är alltså inte en fysisk materia där kan göra motstånd. Den lystra tanken. Det är därför man ska lära sig att tänka här i den fysiska världen. Det är därför man ska ha skolor, där man lär sig hur man bygger broar och hur man konstruerar ting och så vidare, regnar det ut. Va? Och det kan man göra här i den fysiska världen, för den fysiska materien, den lystrar inte tanken. Den följer sin egen lov. Hvis jag bygger ett hus upp och så kommer det storm och så kommer det regn och så kommer det allt möjligt, så ska ju huset bestå sin pröv, den ska kunna klara de påfrestningar, va? Hvis den är logiskt skapt. Så här lär vi i mötet med den fysiska materien, så lär vi logik. Och logik är ju åsägverkning, ikke? Det är åsägverkning. Och när vi tänker logiskt, så tänker vi i åsägverkningskedjor, där hänger samman. Så blir det logik, va? Men som sagt, det är därför som Martinus med absolut säkerhet kan säga att det vill bli ett absolut fullkomligt mänskerige på jorden. Det är inte ett spörsmål för han. Det är en kännskärning allerede nu. Och det svarar ju till Gartnern som känner vad det ligger skjult i fröet, och som kan få sig att planten vill bli på den höjden och den vill bli färdig till den och den tid och allt det där, va. Känner man det åndliga lovet, så kan man med samma säkerhet säga, ja, om några tusen år så är människorna helt förbi, och så är det helt, så är det inte nationer, och så är det inte det, och så är det världens förenta stater, och så har man ett helt annat lag. Allt det där kan en odande Gartner förutsäga, va? Och det var ju det Jesus också förutsäga, att det skulle komma ett annat rike, va? Tillkommer ditt rike. Men människorna förstod ju inte att man kunde ha sådant en fantastisk överblick, att man kunde se många tusen år in i framtiden. Och det har ju mänskliga vanskelighet att förstå också i det. Men det slutstadiet som Martinus visar, jag husker det allesammans, det fullkomliga mänskeriet, exakt. Och den gode som strålar genom hela bildet, va? Och det är det färdiga resultatet här på det fysiska planet. Det vill alltså säga,
till den tid så har den mänskliga skepionen blivit så utvecklad, va? Att hela samfundet är fullkomligt. Och det är utvecklingen av dessa talenter vi ska vara med till. Och det är ju genom att vi utvecklar dessa talenter som vi kan vara med i den skapelseprocessen. Så vi är ju deltagare i den. Vi ska vara med till att skapa det riktiga mänskliga här på jorden. Det är så att säga den uppgave vi inte kan springa ifrån, för den uppgave passar ganska glimrande med det vi själv önskar. Nämligen vi vill ha fred, vi vill ha kultur, vi vill ha alla dessa dejliga ting. Ja, men, så må vi ju främja den. Eller så kommer den ju inte. Så må vi dyrka den simpelt där, va? Ja, vad säger du? Det är den hurtigaste väg till kosmisk bevidsthed att följa den planen. Det är lige Peter først i parten. Ja, men det var bare lige det. Ja. Hvor hurtigt? Den hurtigste vej, ja. Det koster på listet, det er at fylde den plan. Ja. Gør så, Martinus siger. Ja, altså, du nævnte jo, at du ville skrive en bog om Kristi genkomst. Ja. Og det vil jeg da kun opfordre dig til at arbejde med, fordi det synes jeg da i højeste grad, der er brug for. Og hvis jeg tænker lidt tilbage på selve den tid, der har været i sagen, altså hvor Martinus var til stede, var han jo også nødt til nogle gange at trække noget ud og så beskrive et eller andet, som folk omkring ham ikke forstod. Da han havde udgivet første bind af livets bog, så blev folk jo vældig forvirret og tænkte, gud, hvad er det nu det her for noget? Fordi jeg var ikke til at finde ud af hale noget som helst. Så måtte han beskrive og lave symbol, hvor han viste, at det her var første bind, og der kom 7 bind. Og så satte det tanken i ro. Og så forstod folk, at okay, det var en lille del af en helhed. Ja. Og så ventede de så på det næste. Ja, der kom jo kritik af første bind. Der kom jo kritikere, og så måtte han jo sige, at det er jo ikke færdigt endnu. Nej, men der mangler 6. Og det andet eksempel var jo også, at da han selv fik kræft, ja, så det skabte jo en voldsom uro. Ja. Og folk mistede helt kontakten, fordi mesteren fik en sygdom, og ingen forstod noget som helst. Nej. Så var han jo nødt til grundigt at beskrive, at han var nødt til at inkarnere i Nordjylland, et sted, hvor der var nogle ydre ting til stede, som var nødvendige for hans inkarnation, så var han så nødt til at blive født af en kvinde, der havde nogle tendenser og nogle iboende anlæg til at få kræft, og dem arvede han så det var ligesom en del af planen. Så det var i det hele taget en helt speciel jo inkarnation, så det var det. Jeg husker jo specielt, hvor umuligt viktigt det var för Martinus att den beslutning om att det skulle hitta det tredje testamentet, att den blev genomförd och realiserad. Han var så otroligt, det var så otroligt viktigt. Det kunde jag märka på honom. Och det förstår jag, fördi hade han inte lyckats med det, alltså hade inte Borgen Jarl Borgen kommit och hjulpet honom och sagt att vi vill utge det. Va? Så var det ingen innanför Martinus institut som var spårintresserad av den slags. Alltså, så vidt jag speciellt lige må gøre færdig. Ja. Der var jo, og det har jo nok været lidt af det, der har ligget baghovedet af ham. Der var jo et rådsmedlem, altså et medlem af det øverste organ inden for sagen, som mente, at man skulle fjerne ordet Gud i hele verden. Nej, han sagde ikke sådan, men han spurgte Martinus, spurgte han, ja. Skulle man ikke kunne man ikke lige så godt have skrevet det hele uden at nævne Gud? Ja, okay, ja. Så han var med andre ord ikke særligt, det var ikke efter hans smag det der med Gud, man kunne ikke undvære ham, ikke med ham. Ja, så man tænkte, det kunne man da, men
Gud ska, som man säger, Gud vill bli populär igen, säger man. Och det är ju så överraskande. Det visar bara hur dumma vi är, vi som är omkring Martin, hur dumma vi är. Jag vet att vi omgås ett mänske vems hela mission är baserad på upplevelsen att vara ett med Gud. Och så syns vi, kan vi inte undvara Gud? Alltså, jag tänker på Monty Python. Vi är på det nivå, simpelt. Det är på det tossade nivå. Ja, men alltså, vad ska vi med Gud till? Ja, vi kan undvara Gud. Kan vi göra ett med något annat än Gud? Ja. Jag har lige genset den här Hollywood-produktionen med Jesus og set altså hele vejen fra slut til. Og jeg må jo sige, at det er jo en film, som er historisk korrekt. Og jeg synes jo, jeg genser det samme, der sker. Ja. Så jeg synes jo, at jeg opfordrer dig på en mulig måde til at skrive den bog. Ja, jeg er begyndt på det. Så skete ju det som är livsfarligt, så begynte jag ju tänka också. Och så gick det stå. Och så tänkte jag, jag må ju inrömma att jag är tämligen gott hemma i det jag kallar Bibelns fortsättelse. Men jag hade ju mig att lära när det gäller det gamla. Va? Så det har jag så gått gang och studerat. Man kan jo sige, at den bog, du skrev der, det tredje testament, det er Bibelens fortsættelse, den kom jo til mod alle odds og danne skole inden for salen. Altså det her ville jo slet ikke ske. Vi taler om det der, det usige. De der to roll-ups der står bagved dig, de vil aldrig kunne i den nuværende situation stå på scenen igen. Det er totalt utænkeligt. Det vil man aldrig gøre. Aldrig med 100% sikkerhed. Og den har jo dannet skole i den første bog. Det har jo fået alt det her til at vokse med alle de studiekrøver i Danmark. De er jo ikke bange for at sige, for de er afkosmologiseret de fleste af dem. Ligesom man bliver nødt til nogle gange at tage det ud af systemet. Ja. Man gjorde også det med Tyskland efter 2. verdenskrig. Man afnazificerede det. Ja. Vi bliver nødt til at afkosmologisere sagen. Det er jo lidt det samme. Det er en gift, der er kommet ind. Det er jo egentlig en ustyrlig ord, men det er blevet så banket fast, at det skal det kun en lille. Du er blevet forbudt, og jeg har jo lavet ting med det her, hvor det er blevet forbudt at tale om det tredje testamente. Altså inden for instituttets øverste ledelse. Du må tale om Jesus. Jeg kan give det eksempel, som du siger, at lige præcis når bøgerne skulle komme ud på bordets forlag, og det skulle se ud sådan, så var der diskussion om, hvordan layouten på Kosmos skulle se ud. Og der var mange forskellige idéer. Jeg fik hjælp af en ekspert i Göteborg, og vi diskuterede hele konceptet. Altså, nu kommer bønene ud for første gang på officiellt forlag. Va? De skal ud til boghandel og alt det der. Va? Så hade vi så tidskriften Kosmos, ikke? Och där kom det så layoutmässigt förslag som gick ut på att man kopplade hela verkets layout samman med omslagssymbolerna på Kosmos. Så försidan där hade vi så en grundenergifarbe, lad os se, vi starter med plante rød, og så havde vi forsidebilledet der, som koblede tidsskriften Kosmos til hovedværket. Fordi tanken var jo, at Martinus bøger skulle sælges i boghandel, og så ville det jo være smart, hvis Kosmos koblede på vognen, ikke sant? Så skulle det være layoutmæssig forening, va? Men det blev også, eftersom man ikke kunne lide den slags, så forsvandt jo det, va? Man forstod det ikke.